var en på den forrige, det var på jenten. Hun Heide. Heide, ja. Skriv der. Ser dere han klarer å gå ennå? Det er kjempebra. Og nummer 2, Torbjørn Johnsen, 27-31. Kallo jette joikari mara come anu inu na le lo le lo le lo le lo I lo le lo le lo da o le lo le lo le lo I lo le lo le lo la le lo le lo le lo le lo I lo le lo le lo Munidaloran Almadaker språkbad. Men det var samastan på båten dikke. Så da må vi enda chattale det går bonus da på festivalen. Sukka, halva, ahdisto på øyna. Tätä, la juva, ja mä johtaja muistelen, säämi muistelus. Pidä, laku på tuon muistelun yksnaama. Ja tiedä hän määnä. Inläht. Puras. Mulla on Birat. Hei, jeg heter Birat. Så jeg og Jova, vi reiser rundt og forteller samiske historier. Og nå skal vi fortelle historien om den sultne reven. Jova, de er ikke muistelig. Og Kråka tok fatt og skulle akkurat til å spise tunga til reven. Reven tok Kråka i munnen. På den siden dingla hodet til Kråka. På andre siden dingla foten. Og Kråka, den begynte å joike joiken sin. Psst, Jova. Og Kråka begynte å joike joiken sin. Jova. Naboen sin hund kommer springende inn i hagen og glefser seg øreproppene jeg har lagt i gresset. Han tygger og tygger i det uendelige før han gulper dem opp. Han er firbeint for anledningen. Lat som du er hjemme, sier jeg. Da løfter han det ene beinet mot himmelen, som om en åpenbaring var ventet. Men ingenting hender. Naboen starter ikke motorsaga før 2 timer senere. Tjohkeen jyvä suova skaatjalion, peska almoan kaskas. Faapmu vovi, suhki baatsu katsai ja nyamai aadami. Taagu koko okti leikoliki johka. Johten kuuhki smaatki, sattui ja kaktusi kaska. Patil baafti ja velahuvun ednami. Så lyssna på varandra. Prata med andra som har något att säga, för de kan vara lika loss som du. Hur fan ska du utvecklas utan motstånd? Använd ditt förstånd och gå en rond mot Sverigedemokraten eller rektorn om skolmaten, om allt du någonsin funderat över, och haka inte upp dig på kärnaklöver, för pengar är inte allt. Även om de vill att vi ska tro att det är så måste man inte gå över lik för att bli rik, eller predika för en människa som tror på en annan gud, eller skrika åt en brud att hon är en hora bara för att hennes bröst är stora. Det kommer aldrig att bita på oss. Vi går inte att muta oss och sluta. Det går inte att bräcka. Ni kommer aldrig att kunna knäcka us local people. Tack. Tack så jättemycket. Det var allt för mig. Tack ska du ha. Ja vastas artista de Nuotra Neida Kille Luspinere. Sanomalle Katarina Barrock ja laulu Ubmesamekille. Shoski shata